Skrivande, dag 2. Guys, nu ska vi skriva igen. Ja, men sista minuten har jag känt mig lite dålig, lite hängig. Men det har varit lite björkpollen. Det har redan varit, när ni ser en video så är det björkpollen. Tid då, ja. Men nu ska vi ha skrivande, dag 2. Igår så skrev jag det här. Självklart syns inte på den här datorn. Det skrev jag igår. Nu blir det en skrivande dag 2. Och då ska vi skriva i en vecka dag 2. Nu ska vi se om jag kan liksom vrida ner datorn för att ni kan se att jag skriver i. Oj! Nu ska vi se. Och jag gillar att skriva, om ni inte visste det. Nu kör vi. Skriva i en vecka. Skriva nu har jag skrivit lite fel. Skriva i en vecka. Jag vet ju vad jag menar. Ja, dag 2. Jag har skrivit så här på båda så här. Skriva i en vecka, dag 2. Och det gjorde jag där, men tvärtom att det var en etta istället. Ja, jag skrev lite fel. Jag är inte bäst på att skriva om. Det tycker min lärare Gunilla. Ja, och det tackar jag för Gunilla. Du tycker att jag är bra att skriva. Ja. Och jag gjorde också en bild till henne någon gång. Ja, nu ska jag skriva. Idag har jag varit på jobbet. Det har jag varit, ja. Jobbet och jobbat och det var kul och skönt väder, men blåsigt, det är lite som hände jag på jobbet, det var lite blåsigt, det var kul och det var, ja, det var det. Ja, så åkte jag buss som vanligt i de gröna bussarna, i de gröna bussarna. Yes. Idag har jag varit på jobbet och jobbat. Och det har varit kul och skönt väder. Men blåsigt så åkte jag buss som vanligt i de gröna bussarna. Här i Växjö. Med. Oj. Nu skriver jag en. När jag
det ska vara det. Ja. Ibland skriver man lite fel. Med. Med. Moln. Och. Sol. Sol. Sken. Solsken. Oh, jag skrev lika långt idag som igår. Yes, det kan nästan bli. Idag har jag varit på jobbet och jobbat. Och det var kul och skönt i världen, men blåsigt. Så jag åkte buss som vanligt i de gröna bussarna här i Växjö med moln och solsken. Yes, så är det. Dag två, nu har jag skrivit två dagar. Fantastiskt. Imorgon så får ni dag nummer tre. Ja, men då fattar jag kanske som ni tittar på att skriva dag två. Och så imorgon får ni dag tre. Så säger jag, gilla och kommentera och prenumerera sig på Ringfrån Vela som ni alla ser video. Ha det bra, vi ses i dag tre imorgon. Hej, hej!